digitalt och så får vi se vad som ryms. Jag heter Erik Ylander, jobbar på Borås Tidning. Jag har sällskap här på scenen. Det är inte mig när jag kommit hit för att titta på, det vet jag. Han är tidigare bosatt i Sjömarken, som blev en av Sveriges mest omtalade journalister. Han har själv kallat sig för handelsresande i dålig stämning. Just det. Och nu är han här. Är Janne här. Josefsson. Du har ju varit här förut och då tappar du rösten. Är det ett dåligt tecken? Eller? Det är väldigt dåligt tecken. Det är ungefär som... Men det har jag känt tidigare också ibland när man... det är ungefär som man är en ormtjusare som har glömt ormarna hemma. Kan man säga, va? Att stå och hålla föredrag, det var gymnasister då som bjöd in mig och föreläste, och på vägen, jag kände mig lite krasslig redan på vägen från Göteborg då, och när jag stod på scenen och kunde knappt snacka, men det gick på något jäkla sätt, men jag minns det, men jag har varit här några gånger, men det var en man som håller det alltihopa, där han sa att jag var i matsalen vid något tillfälle också, så att jag har nog varit där flera gånger. Okay. Ja, men så är det med gamla boråsare, de har ofta vägarna förbi på något vis. Ja. Men det leder ju mig osökt in på nästa fråga. Det är ju nämligen så att jag har ju lite känningar på Uppdrag granskning. Där har ju du ännu fler känningar. Men jag har bland annat fått höra inför det här att du är en person som inte slutar prata. Stämmer det? Sluta prata? Jo, förr eller senare gör man väl det. Ja, när du tappar rösten då, eller? Jag tappar rösten. Nej, men jag är ju... Jag ska ju skriva mina memoarer nu. Och jag... sa till förlaget, det är flera förlag som har hört av sig genom åren, men nu har jag sagt ja. Men jag sa att i och med att jag har jobbat med radio och tv hela mitt liv, så är man ju en snackare. Och det är det jag är. Jag ska inte säga att jag är bra, men jag snackar jävligt mycket. Och jag är inte lika bra på att skriva, men jag har ju skrivit i DN som krönikör ett och ett halvt år, men sen tog jag en paus, men då började jag och skrev det första igen nu i alla fall. Men det jag gillar är ju just egentligen radio. Alltså, jag jobbade ju radio här. Jag började i Stockholm. Jag gick ut journalisthögskolan i Göteborg 75, julen 75. Vet du vad, nu håller du på, du är lite före mig i mitt Ja, okej då. Nej, men ställ du frågan alltså. Ja, så tar du bara lite. Ja, vi tar lite runt. Ja. Nej, men jag undrade lite grann det här när du sa att du är en snackare. Har du alltid varit det? Eller blev du det genom yrket så att säga? Nej, jag tror att jag alltid har snackat och tror mig kunna snacka ut. Snacka mig igenom och snacka mig ur bråkiga situationer och allting sånt här. Och hittills har det ju fungerat, även om det ibland har blivit väldigt dramatiskt. Men jag är en väldigt social person. Alltså, bilden av mig i Uppdrag granskning, den är ju sann. Jag är väldigt på och drivs av att avslöja och sätta spår och alltihopa det här. Men jag är också jag gillar att snacka och skämta och är social och festa och allt sånt där. Den sidan kommer ju inte fram i Uppdrag granskning, utan jag är ju med väldigt mycket att folk blir väldigt skraja. Kommer jag bara in på en restaurang så drar de ibland hela jävla högen liksom, ägaren först och sen de andra genom köksfönstret och sånt där. Eller, och då behöver du inte ens säga någonting alltså? Nej, jag vill inte säga någonting. Alltså, vid något tillfälle finns det hur många efterhand rätt roliga. Jag skulle rekonditionera min bil när någon vår stod 1995. Jag tänkte, det var ju billigt. Och den bilen hade då varit så jävla fräsch att men då hade vi i och för sig gjort om hur man utnyttjar billig arbetskraft bland flyktingar och sånt här. Men och jag gick in där och det stod en kvinna framför mig och hon fick liksom sin bil rekonditionerat. Men han tittade på mig hela tiden här och så fick hon det. Och så jag skulle också ha min bil rekonditionerad. Nej, vi har ingen rekonditionering. Ni har ingen rekonditionering. Men hon får ju sin bil rekonditionerad. Så såg jag 5 eller 6 kosovalbaner springa åt helvete och sånt där. Va? Och jag säger, men alltså, jag skiter vad du håller på med. Kan jag få bilen rekonditionerad? Men han gick upp liksom och satte en steg och gick upp och tog ner skylten liksom, och jag stod liksom. Bokstavligt talat tog ner skylten. Talat. Ja. Så att det blev, och han la ner hela verkstaden i alla fall i 2-3 veckor.
Men känner du dig negativt särbehandlad då? Nej, jag kan också vara positivt särbehandlad. Jag gjorde ju det man inte får göra vid något tillfälle. Jag satt och smsade samtidigt som jag kört bilen och kör rakt in i en svart Audi. Jag hade själv, eller jag har fortfarande själv en svart Audi för övrigt, men det var en helt ny då och sådär. Och jag såg en kvinna, hon var vansinnig liksom, och jag tänkte jag kan ju inte smita här liksom, utan jag får ju liksom viva ner rutan. Men jag klev ut i alla fall där då, och hon var så jäkla förbannad och sa: Janne Josefsson, herregud, jag har sökt kontakt med dig i flera veckor, säger hon så här. Så nu fick du väl kontakt så det räcker, sig av. Så hon var ju bara jätte, hon brydde sig inte om att bilen var intryckt eller någonting. Det är en hyrbil, så det skiter vi i. Det löser sig ibland helt enkelt. Men du, det här med, bara stanna lite till med det här med din snackighet. Ja. Hade du nytta av den även liksom när du gick i skolan och kanske hade ställt till något bus? Du kanske inte var en sån som ställde till bus, så vet jag. Men någon jo, gång herregud, jag var ju nära att bli relegerad i sjuan eller åttan. Någonting, jag och två tjejer och en kille, vi var för jävliga. Alltså, jag kan berätta hur mycket som helst om det där. Men jag det räcker med en. Nej, men alltså det var ju herregud. Nej, men alltså det var väldigt nära där att jag blev kallad till psykolog, och jag kommer ihåg han visade bilder där man skulle se om man var en indian, där skulle man se om solen, om skuggan var rätt och sånt där, så man kände herregud, tror de jag var ju fullständigt pantad. Eller och så var det mycket med min morsa liksom, att hon hade förväntningar på mig, så att jag bestämde mig där på något sätt att nu får jag skärpa mig. Och sen gick jag ut nia med relativt bra betyg, och sen började jag bli väldigt motiverad, och jag läste ju först till jag gick på Handelsskolan, heter det, en yrkesskola då, och sen gick jag på en eftergymnasial utbildning. Jag ville bli reklamman, som man kallade det, marknadsekonom och sånt där, och där var jag en av de bästa i klassen och fick premium och sådana grejer. Så att, och det är då jag tror att jag ville bli journalist, men jag träffade klasskamrater som sa: Janne, det ville du redan när du var 12 år. Och det visste inte jag, det har jag förträngt kanske. Det hade du förmodligen pratat om och sen glömt. Ja, så jag glömt. Men du är ju här av en anledning, eller två kan man kanske säga. För att den här helgen så är det grävseminariet i Borås. Det är ett återkommande evenemang för grävande journalister. Och ja, just i år är det i Borås då. Och du är ju framförallt känd som grävande journalist. Mm. Och du har en bakgrund här i stan, så... Och nu tänkte jag att du skulle få komma till det. Hur hamnade du här? Hur blev du boråsare en gång i tiden? Kan väl inte bli boråsare kanske, men alltså det var en period. Nej, grejen var att när jag gick ut journalistskolan så började jag på Sveriges Radio i Stockholm. Fick rätt snabbt fast tjänst där. Och jag med dåvarande, vi var väl inte gifta då, vi gifte oss här i Borås för övrigt senare då. Men vi flyttade från Göteborg till Stockholm, och jag jobbade med det som idag heter Studio 1, det heter Öppen kanal och sånt där tidigare då, samhällsredaktionen på Sveriges Radio. Jag var väldigt mycket utomlands. Jag var i Sovjetunionen under värsta Brezhnev-perioden och smugglade i efterhand. Vi blev stoppade, så jag smugglade in ett reportage i ett cigarettpaket. Och fattade inte riktigt vad jag äventyrade, men jag fick med mig det i alla fall. Och jag var mycket i Latinamerika, jag var i USA, jag var i England. Och det fanns ju mycket pengar som helst, och jag gjorde väldigt mycket reportage. Även här i Sverige naturligtvis. Men... vi trivdes inte så där jäkla bra i Stockholm, och så då dykt upp en tjänst här i radion som tillhörde Radio Göteborg på den tiden. Och mina föräldrar hade flyttat till Bollebygd, min syster hade flyttat till Bollebygd och från Göteborg då, och så jag sökte det, så jag fick jobb här. Så 81 började jag här. Sen tror jag det inte så länge, för de stängde hela stationen i en månad. Det var ju framförallt Frank Gunnarssons satirer. Men var det någon som kom och tog ner skylten igen alltså när du dök upp? Ja, nej, men alltså det var en tid, eller så hamnade vi här i alla fall. Va? Men det var innan Radio 7 var en egen station, så att vi tillhörde Radio Göteborg. Och det var ju här Lasse Brandeby och jag träffades liksom och skapade Elfte timmen, där det hände. Det var de här drömmarna. Det började att vi satt kvar en kväll på lokalradion, så låg på Stora Brogatan då, tror jag den heter, Gågatan, och att
jag tror vi, så var det val i Danmark, så jag var ju ingen tekniker, men liksom ringde upp Mogens Glistrup, och ni kommer ihåg honom, och Lasse skojar, och vi höll på och så här, men fan, kan vi ringa upp honom, kan vi ringa upp vem som helst i hela världen, vi kan göra allting ska vara möjligt, Pinochet, ja, så allting ska vara möjligt, och det blev möjligt, och det, just den inställningen fick vi, och det gjorde ju att det programmet, det blir ju omtalat i hela landet, och det blir så småningom nedlagt. Men det hände väldigt, väldigt mycket där. Och Lasse och jag var väldigt, väldigt olika, kan man säga. Han var inte, utan för att häva, men han var inte den bästa journalisten. Han var ju liksom en av Sveriges bästa komiker, tycker jag. Jag lärde ju känna honom privat. Jag kan sakna honom fortfarande. Men vi var annorlunda där. När vi hade till exempel bjöd in Thomas Boströms pappa, Lennart Boström, som hade precis blivit utrikesminister. Och han var och hälsade på, om det heter I-15 här eller något sånt där. Va? Stämmer. Ja, och så sa de ja. Han visste ju inte vad han gav sig in på, men han sa ja, han kom i alla fall. Och han hade tre adjutanter med sig, någon presssekreterare eller någon statssekreterare eller någon tredje och sånt där. Och i vilket fall som helst, så det här var ju ett program där man kunde ringa direkt till också. Det vill säga inte någon sluss eller någonting. Vi var först med det. Va? Och vi gjorde inte det av ekonomiska skäl. Även om P.G. Johansson tyckte väl det var bra att det inte kostade så mycket av telefonsluss och så. Men vi gjorde det för att det var häftigt. Va? Tyckte vi att när man lyfte telefonen så visste vi inte alls vem som kunde vara. Och det var ju de som sa era jävlar och så. Kanske vi slängde på luren och sådär. Och jag börjar fråga honom, det här är 8 minuter klassisk radio kan man väl säga, som ledde till utrikesdepartementet, lämnade var protester mot lokalradion och sånt där. Men vi fick ett tips bara några timmar innan han kom. Och det var att han, trots att han var utrikesminister, alltså statsråd, så behöll han sin lön. Han var ordförande för TCO, så han hade dubbla löner. Och den hade jag i huvudet då, sånt där. Men vi börjar med så här, vem tycker du bäst om, tycker du om Ronald Reagan eller Brezhnev? Och så där frågade vi så här, ja, mumlade rätt mycket. Så här, men det är klart du vet vem du är. Ska vi ringa upp Reagan, säger jag då. Så här, ja, det kan jag göra. Så här, han trodde inte vi gjorde det, så vi började ringa och vi kom till White House och vi säger, vi har svenska utrikesministern här, vi pratar med Reagan, ja, vi ska se, det kan gå kanske, bla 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 bla. Och man ser de här utanför teknikerfönstret där liksom, de börjar strypa nästan tekniker vi hade där då, som var Joakim McIntyre tror jag. Och så säger han, och Lennart Boström, detta är utrikesminister, han lägger sig på telefonen och sånt där. Men det hjälpte inte, för det var ju uppkopplat i bordet utanför så där. Men jag säger så här liksom, men vill du vill inte prata med Reagan alltså? Du sa ju att du ville det. Nej, det vill jag. Nej, men då säger vi, nej, vi får ta det någon annan gång, för han ändrade sig, vår svenska utrikesminister. Ja, men det var, ja visst, absolut. Så och sen då så kommer vi in på ja, men vad vill du prata om, säger vi, och så han mumlade lite, och men är det inte så här med politiker att de liksom inte riktigt kan svara på frågor och sånt där, jag ställer frågor och så får vi se om det blir något svar. Och där är ju Lasse lite skraj, han är rätt blekt där, va? Men jag liksom går på det, men jo, jag har hört här att du har dubbla löner. Ja, det är möjligt, säger han. Är det möjligt? Är det så? Ja, det kan hända. Men jag menar, vänta lite nu. Det är klart du vet om du har dubbla löner. Ja, det har jag, säger han. Men hur kan du som sitter i en arbetarregering ta emot dubbla löner? Det är ju ingen annan som får. Ja, det kan man tycka, säger han. Och så här. Och så började han resa sig, vet du. Den kvällen hade vi ett tema. Det var alltid tema. Det var min sämsta affär, va? I vilket fall som helst, och det här gick ju över hela Västsverige då, och så börjar han ta av sig hörlurarna där, och det, man ser ju vad som händer bakom rutorna och sånt där, och så går han då, va? Och Lasse, han sa inte mycket då, va? Men jag säger, nu går den här, då säger det här ju till utrikesministern, alltså det var ju den här, folk ska inte tro, alltså liksom, är detta sant liksom? Ja, men det är ju en helt annan tid som du beskriver. Ja, det är en helt annan tid, men då ringde det precis, vi tar emot någon telefon. Och då ringer de från Viskafors och jag har köpt en begagnad bil. Den funkar ju inte. Det var min sämsta på det här. Ja, du vet. Alltså, de liksom begagnad bil och
utrikesminister som går och alltihopa sånt här. Jag gillar det. Men när de blev lite skrajsande där i regeringskretsarna som du, ja, vad kände du då? Så bara, gött, där fick jag. Nej, eller? Det kan inte säga, han blev ju av med den ena lönen, men det var väl rätt åt honom, tycker jag. Jo, men just i det ögonblicket förstod du. Man kan nog säga jämfört med Lasse, den ser jag nog rätt hård, så att jag tycker att den frågan är befogad. Om det är sant, alltså. Jag frågar ju, för vi hade bara fått tipset, och det här är ju någonting han hade velat dölja. Jag har inga problem med det, men alltså, vi var väldigt olika, och det kan väl säga att jag kan vara väldigt blödig i andra sammanhang, men till exempel om man ska jämföra, alltså jag var ju med i lokalradion här nu, och då frågade de folk på stan vad de tyckte om mig, och då var det någon som jobbade på socialtjänsten i Borås, och de hatade ju mig där naturligtvis, för jag har gjort mycket om sociala grejer, och jag vet inte om det var här eller om det var i Göteborg, de hade pilkastning med en bild på mig och sånt där, och det får de väl ha, men i vilket fall som helst, det handlade om en tjej som kanske i 25-30 års ålder någonting, som de omhändertog barnet. Det är ju rätt unikt i världen. Det är därför det blir väldiga konflikter med kanske med invandrarfamiljer. De kommer till ett land där man har rätt att ta barnen ifrån dem om man tycker att de inte sköter barnen. Det är ju helt omöjligt i vissa länder och sånt här. Det kan bli väldigt mycket krockar. Och det, på många sätt var det rätt att göra det och missbruka den här mamman. Va? Det var bara det, på det sättet de tog den, gjorde att det var fruktansvärt. Så hon satte sig på gågatan och började demonstrera. Och vad Lasse gjorde då, det är att han tog hem henne och tog hand om henne. Han och Unni då, hon var rektor nere i Mark, hans dåvarande fru. Och de bodde nere i Sätila. Och de var vana med att ta hand om ungdomar och sånt där. Så att han tog hand om och var snäll. Och så körde han henne på morgonen när han ändå skulle till lokalradion. Och satte henne där och la en filt över henne. Så får hon demonstrera där och sånt där. Men jag hade en konflikt med Lasse där, bara för att efteråt när man kunde höra Västekot, som det heter på den tiden då, så här, så hör man Lasse på att intervjua henne. Först tar han hem henne, han liksom tar hand om henne och så intervjuar han henne, och då säger man, så kan du inte göra, Lasse, varför inte det? Nej, men Lasse, det går, du kan inte, du får göra ett val där, va? Och där gör jag andra val än vad han har gjort. Jag gjorde sen ett reportage där jag fick något Ikarospris, tror jag det var, och det heter någonting, jag och hela världen eller något sånt där. Och då korsklippte jag den här tjejens formuleringar som fanns i alla socialens akter mot hennes dikter, för hon skrev dikter om det, va? Och det blev så jäkla starkt, va? Men just det där att man att Lasse vävde in sitt privatliv, det kan man inte göra, enligt mig i alla fall, och det har inte jag gjort. Och det börjar ju också, du vet, i och med att jag gjorde mycket sociala reportage, så de hörde av sig från utlandet när jag följde någon som heter Allan i 24 timmar, var en uteliggare, det visste man ju inte, man hade uteliggare i Sverige, han söp ju så inne, men han heter Allan. Jag vet inte om han lever ens. Men när man inte kan göra så, då menar du för trovärdighetens skull i yrket, så att säga, man kan inte ha de här båda stolarna? Nej, det går inte. Det blev ju värre och värre. Jag bodde där i Sjömacken. Jag fick ju till slut redan då jag vet inte om jag fick hemligt nummer, men liksom folk ringde ju och hotade att ta livet av sig, men jag inte gjorde program om dem och såna här grejer. Senare fick jag ju, jag fick ju installera larm i hela kåken där, men det var när jag började med tv och gjorde med Hells Angels. Jag började 90-talet när jag hade slut. Jag tror jag slutade 86-87 på lokalradion här redan. Ja. Du, vad betyder grävande journalistik för samhället? Jag tror det är jätteviktigt att det finns oberoende journalistik och grävande journalistik. Att man går till botten med många frågor. För annars är det liksom att mäktiga människor kan bluffa och de kan liksom säga saker som inte stämmer. Det är viktigt att man har resurser att ta ett av de bästa. Jag tycker det är konstigt att det inte är nominerat, men historien om penningtvätten inom Swedbank.
tycker jag var ett otroligt starkt reportage som bygger rätt mycket på det som vi har byggt upp, eller nu har jag slutat sedan 3 år tillbaka i Uppdrag granskning, men vi byggde upp ett internationellt kontaktnät, framförallt USA, Tyskland, England och Frankrike tror jag det är, men det är också så att vi kunde avslöja då att Swedbank, det är ju liksom spar, det är inte vilken bank som helst, va? Så det är så jävla stark. Och de sitter där med presschefen och vd:n och bara ljuger, va? De kunde sagt det som Handelsbankens chef sa, också en kvinna för övrigt, som sa att jag kan inte ta gift på att inte vi har gjort fel. De satt liksom och bara negligerade det vi avslöjade. Det ledde ju till att hon fick sparken. Jag vet inte om hon har ställt ansvar för det och sånt där. Det är viktigt att det finns sån journalistik, men det är också farligt att vara för besatt att avslöja, att man blir ensidig och inte liksom ser till alla. Vår makt ligger ju väldigt mycket i, alltså överdrivet nu så ligger det ju liksom i ett, jag, eftersom jag har jobbat med tv i 30 år i, om reportage, vet jag ju att det här är en trollerilåda i någon bemärkelse, att, att vi kan skapa dramatik, vi kan det, våra makt ligger framförallt det vi inte ta med. Alltså det gäller att ha patos, att vara besatt av att nu ska vi avslöja sånt som folk vill dölja, framförallt makten vill dölja. Men det kan också leda till att man blir så besjälad att man inte tar med vissa, den man intervjuas bästa argument. Så vi byggde ju in på senare år i Uppdrag granskning någon slags djävulens advokat. Ja, för det var ganska tydligt skifte där i Uppdrag granskningsverks eller så här, redaktionshistoria, att det kom liksom. Vad var det som ledde fram till det? Och nej, men det kan du förklara lite vad djävulens advokat? Ja, men djävulens advokat är ju att man ska ha reportrar som är, har patos och alltihopa, men risken är ju att den stora risken är ju att det blir väldigt ensidigt. De flesta journalister, jag har varit i alla fall 30 år inom, jag har varit 45 år inom public service, har stått långt till vänster. Jag har varit dominerat på senare år, eller alltså när jag kom till Sveriges Radio i Stockholm, så var väl de stora motsättningarna på redaktionen var väl mellan de som tyckte Peking var bäst och de andra som tyckte Moskva var bäst. Liksom. Så var verkligheten, absolut. Och det har ju funnits, och det leder ju till att det kan finnas berättigad kritik mot att vi, jag menar, jag har ju hört många gånger när jag skulle göra om bidragsfusk, om det kommer gynna Sverigedemokraterna. Ja, men är det ett samhällsproblem så ska vi väl kunna göra det vem det än gynnar om vi gör det. Det är väl, jag har aldrig hört någon säga det kan ju gynna Vänsterpartiet eller gynna Miljöpartiet eller något. Men förstår du vad jag menar? Det där är farligt. Men jag vill komma till med det här med djävulens advokat, det är just det här att därför är det viktigt att det finns folk av lite olika sorter. Jocke Lamotte jobbade ju ett tag. Nu tycker jag han går för långt i vissa avseenden. Jag kan förklara vad jag menar med det. Sen när han hotar att komma hem till folk om de inte gör vissa saker, så kan vi aldrig jobba. Men jag gillade honom för han kunde komma liksom, och säga att han svor i kyrkan. Det måste finnas sådana, att det inte finns det ensidigt. Va? Men djävulens advokat är det här att någon tar på sig, vilket inte är lätt när man är kompisar, men, liksom, men vad har du för belägg för det? Och göra faktakontroll, va? Men inte bara faktakontroll, utan vänta lite nu, är det verkligen så här? Får den här personen verkligen, när du har redigerat fram det, fram sina bästa argument? Har vi med det som kanske kan förklara det som vi helst inte vill berätta om och sånt där? Du vet, riktigt. Det garanterar ingenting, men då har man i alla fall byggt in ett system för att inte alla tycker bara, nu jäklar, nu är det så himla bra. Kan du beskriva lite kort, bara vad som ledde fram till att ni kom till den insikten på Uppdrag granskning? Det måste ju vara. Ja, men det måste ju ha varit att vi har gjort grejer där det har varit allt för ensidigt, där jag kan inte komma på någonting, men jag har ju aldrig gjort något ensidigt, så jag kan inte komma på det. Nej, men alltså det är klart att det är ett program som var ju väldigt, men det var inte ensidigt, för att där var vi väldigt noga, men som fick, alltså vi har, det här med dold kamera till exempel, det är ju en metod som jag har använt, Uppdrag granskning har använt. Och det gäller att inte använda eller tid och otid. Jag som har blivit förknippad med dold kamera
är en som verkligen har snackat emot i många sammanhang. Men Valsugreportaget är ju ett exempel. Flera här i Sjuhärad råkar ju illa ut. Några var klara. Det var någon centerpartist som klarade sig rätt bra, men det var någon i Ulricehamn som råkade illa ut. Men det var ju över hela Sverige, eller i alla fall södra Sverige. Men jag var med redan på slutet på 90-talet i USA, där vi pratade med andra grävande journalister i Miami, där det spelades upp dold kamera, där jag finner mig själv vara väldigt engagerad i att tycka att vissa exempel de visar upp var vedervärdiga. Och då förklarar jag för mig, eller jag bestämde för mig själv vissa kriterier, att dold kamera kan vi bara använda när den traditionella journalistiska öppna metoderna inte funkar. Vi kommer ingen vart med det. Det måste finnas en dignitet till det vi avslöjar. Alltså, det kan inte vara vad som helst att man har lite vatten i potatismosen i korvkiosken eller pizzan i fel ingrediens eller något sånt där. Det måste också vara människor i en maktposition. I USA kan det användas mot liksom berusade människor som var fattiga och sånt där. Och det där har jag jävligt svårt för. Men Valstugereportaget är ju ett exempel på, och det har skrivits tre böcker. Det påverkar hela valresultatet, har det påstått. Och där får man ju väldigt illa. Jag menar, tänk dig en sossen i Kristinehamn som säger, det är jag. Men vänta lite, vill du se? Jag har ju spelat in dig. Och när han ser sig själv, nej, det är inte jag, men du ser ju att det är du. Då är han ju i chocktillstånd naturligtvis. Och det är klart att han råkar illa ut. Familjen råkar illa ut. Barnen blir trackade i skolan. Man måste vara medveten om att det är värre än att sitta inne på Kumlaanstalten i kanske 3-4 år i anonymitet. Det måste jag vara klar över. Men då, i just det fallet då, var det värt det? Ur ett journalistiskt många tycker ju att det inte var det. Men jag tycker, alltså, att bluffa om valets viktigaste fråga i forskningarna. Jag kommer ihåg att jag satt på mitt landställe på Åstol och tittade på utfrågningarna, så jag tyckte det kom ingen vart. Det var bra utfrågningar, men det kom ingen vart. Va? Och jag tittade på migration och invandring, och det är på 14:e plats. Herregud. Alltså, men det, får jag bara flika in här? För detta var valrörelsen 2002, eller hur? Det är 2002, och det var, det började, alltså, det jävla jäsa, och det började. Och ja, men visst var det då som Leijonborg och Folkpartiet gick ganska bra på grund av att de införde språk. Ja, det är möjligt. Det är möjligt. Det fanns en sån. Ja, framförallt var det ju Moderaterna som åkade illa ut. Där var det ju alla 17 vi var som tyckte någonting när de trodde de inte var filmade, och något helt annat när vi hade det här bluffet. Alltså, den metoden gör. Alltså, när jag kom hit till Borås, så dröjde det inte många dagar innan det började hända grejer. De ringde till PG Johansson och undrade, vad är det för jävla journalist när jag fått hit och sånt där. Och jag fick bara ett tips så här, att dåvarande Moderaten och dåvarande Centerpartiet, det var borgerlig majoritet då, tidigt 80-tal, de kunde inte jobba ihop, alltså, kunde knappt vara i samma rum och sånt här. Och han heter Axel Uno Nylander, och Ginnegård heter centerpartisten. Och jag går upp till Axel Uno Nylander och visas in där och ställer frågan, hur är samarbetet mellan dig och centerpartisten, jag tror han heter Eskil Ginnegård. Och då säger han, ja, det är ett utmärkt samarbete. Jag som en tidigare industriledare och han som tidigare lantbrukare kommer från helt olika miljöer, som gör att det blir väldigt bra resultat för kommunen, och att vi kan kompromissa och att vi kan se olika aspekter av det hela. Så är det. Men så sa han så här, att ja, men så är det, ser du. Och sen hade tiden gått ut och sånt där, och så liksom, och precis när jag stängt av bandspelaren, så säger han så här, så tittar han sig över axeln. Det förstår du väl själv att den jävla bondläppen går ju för fan inte vistas i samma rum som, säger han då. Va? Ja, men herregud, du sa ju något helt annat. Ja, det vet du hur man gör och så där. Och tack ska du ha. Och så här. Och när jag kommer till radion så tänker jag, vad fan ska jag göra? Jag sänder det här, det han säger, att det är ett utmärkt. Men så säger jag, för jag kan stå för det, även om jag inte har det inspelat, att när bandspelaren stängs av, då säger han att den bondläppen, alltså, det dröjde inte mer än max 30 sekunder, så ringer han och vill att jag ska få sparken, och Axel Uno Nylander och sånt där. Men det
Har man varit med om det ett antal gånger så blir man till slut liksom, herregud, vad är våran uppgift? Många journalister skiter ju i det, men det triggar igång mig i framförallt väldigt viktiga frågor. Och det här valet 2002 så tänkte jag så här, jag tror att man spelar dubbelt i den här viktiga frågan, och det har man gjort ännu mer även senare, vilket är resultatet av den samhällsutveckling vi har idag, kanske delvis. Och ja, det fick du ju ganska många belägg för, kan man ju säga. Ja, det fick jag många belägg för. Men alltså just det här att man driver politiken på det sättet, att man säger en sak. Och det där är ännu mer, jag kommer ihåg, jag var i USA. Men du vet vad? Ja, nu vill jag ställa en fråga. Ja. Men kom ihåg att jag ska berätta när jag var hos USA. Parneriks, för han sa en väldigt viktig grej till mig, Jesper. Ja, Nej, men för du pratar mycket om många viktiga granskningar som Uppdrag granskning har gjort, som du själv har varit en del av många gånger. Så men jag undrar lite, du syns ju i så många andra sammanhang när du är med i frågesport och vinner kanske inte alltid, eller? Nej, vi har väl aldrig, där har jag, tror jag inte jag svarat rätt i den där jävla gången. Så men det, och du har varit med i Let's Dance och åkt ut först, ja. Och du har varit med i Skavlan och sådär. Ja. Har du liksom mjuknat lite med åren och blivit lite mer av en nöjesprofil nu? Nej, jag gjorde ju, det senaste jag gjort var ju i våras gick det ju en serie som heter Från Hisingen till Casablanca. Det var en taxichaufför och jag. Och vi hade ju tänkt åka till Casablanca, även om jag trodde han kom från Marocko, men han kom från Tunisien. Men jag vill inte, jag kan inte säga från Hisingen till Tunis, låter inte lika roligt. Så att, och just det, Skavlan har varit med ett antal gånger, bland annat var det ju med, vad heter hon, Ingrid Bergmans dotter träffade jag där. Vad heter hon? Isabella. Ja. Så henne tänkte jag hälsa på vägen. För det är ju mamman där. Det är ju den här filmen i Casablanca och sånt här. Men vi kunde inte åka då på grund av pandemin. Men så hörde vi talas om att det fanns en Kina-restaurang i Skene som heter Casablanca. Så där hamnade vi i slut. Det var ju jävligt bra. Ja. Nej, men jag håller med dig. Jag är med. Men jag får förfrågan. Herregud, var det varannan dag? Det är ena stunden eller fångarna på fortet. Men då säger jag, jag har höjdskräck. Jag har ormskräck. Jag har klaustrofobi. Det är nog inte så bra. Jo, men det kan vi fixa. Hur fan ska ni fixa det? Nej, tack så. Ja, men du tackar nej ibland. Jag tackar nej. Ja, och likadant över Atlanten. Herregud, skulle aldrig våga. Och där fanns ju en snöje. Det var en jävla tur jag inte var där. Ja, men okej då. Men du, över Atlanten. Ja. När du var i USA. Vi tar det nu. Ja, i USA. Jo, men det var det här. För då åkte du över Atlanten. Ja, då var jag med i Parnevik. Så då var jag upp innan. Det var första gången. Jag har varit där två gånger faktiskt. Jag gillar Mia Parnevik och Jesper också, men framförallt Mia. Och de är likadana när kameran är avstängd som den är på. Och det är ett hederstecken, tycker jag. För man ska ju fråga dem med sminket, hur är folk? Det är bästa. Och det sa jag till Peggs dåvarande kille. De är inte ihop längre. Men han vann ju Let's Dance. Vad heter han? Nej, vad heter han? Jag vet bara att du åkte ut tidigt, men jag vet inte vad de heter. Nej, men gud, vad heter han? Filip, ja. Jag sa till honom så här också. Du ska veta att din mormor Lillbams. Frågar man någon i sminket på TV Göteborg som har jobbat där kanske 45 år, så nämner de alltid. Hon är exakt likadan när kameran rullar som när det inte rullar. Hon ser alla, tar in alla och sånt där. Vad var det han sa nu då, Jesper Parnevik? Jo, det var samma dag jag var där, då hade, vad heter han nu, före presidenten? Barack Obama? Nej! Trump. Alltså den, jag var så färskt. Ja. Nej, men alltså, det är ju så länge sedan, så han hade ju inte blivit president ens. Han hade inte ens blivit republikanernas presidentkandidat. Men han hade sagt någonting att vi kan inte ta in fler muslimer eftersom man kan inte lita på dem. Och då säger jag till Jesper Parnevik, som jag tror kan vara republikan, men, och han har spelat golf med Trump, men han var ingen Trump-anhängare. Då frågar jag honom, tror du verkligen att han kan bli republikanernas presidentkandidat?
Det kan han inte bli nu efter det här. Och då förklarade Jesper för mig att det finns stora delar av USA, inte minst bland människor som inte är välbeställda, ett liksom att man är fed up med politiker, inte minst demokratiska politiker som säger exakt rätt grejer när kameran rullar och God bless America och sånt här. Att han kan nog fasiken bli det, och han blir ju till och med president. SVT fattar ju inte det. De gjorde ju reportagen som förklarade varför han vann efteråt. När jag klev upp på morgonen, när jag gick och la mig valnatten, och då var det ungefär som Clinton hade vunnit. Men när jag vaknade så har Trump vunnit. Och då är SVTs vallokal då är ju som ett begravnings... alltså det är som en begravning. Och jag tycker att man borde ha lärt sig någonting av att... vi ska ju göra reportagen innan så vi kan förklara, annars är vi ju liksom låsta. Beppo Grillo, en väldigt framgångsrik politiker i Italien, han pratat med journalisterna, han säger bara så här till dem och folk applåderar, va? Och han klarar sig bättre genom att inte prata med journalister. Vi lever jättefarligt. Misstroendet är stort ute bland folk mot journalistkåren. Och delvis kan jag förstå, det gäller att se upp. Jag har ju varit med om en maktförskjutning. När jag började liksom på 70-talet började ju journalistkåren få kanske mer och mer inflytande makt, och inte minst inom public service som numera är väldigt ifrågasatt. Men vi är också med om att det har pikat, tror jag. Jag tror att vi tappar i förtroende, vi tappar i makt. Alternativa på nätet och alltihopa tar mer och mer över. Den etablerade journalistiken kostar mer. Och jag tror väldigt mycket av de småtidningarna ute på landsbygden lever. Alltså de kommer läggas ner på löpande band. Du pratade om din senaste serie, sa vi, ja. Casablanca. Ja. Om jag inte är helt snett ute nu, så har din näst senaste serie, den hette likadant som ditt efternamn, Josefsson. Ja, det tror jag. Där du, alltså det, ja, det handlar ju om du går tillbaka och tittar på reportagen. Nej, jag hade en serie emellan där som där jag till exempel Taggtrådens tid eller Round, och som var helt nya reportage. Okej, men då korrigerar jag. Den tredje senast. Ja, du får gå några år tillbaka. Då heter det Josefsson. Ja, och det handlar ju om tidigare reportage. Ja, och sådär. Absolut. Och det, i samband med lanseringen, och det vill komma, i samband med att denna serie lanserades, ja, så sa du: jag inser att jag har skadat massor av människor. Absolut. När börjar den insikten komma hos dig? Ja, det kom väl efterhand när ju mer makt och mer inflytande och större, ja, uppdrag granskning, och sen är det klart att jag förstod att när vi gör fallet Osmo Vallo, som Hannes Rostam och jag fick stora journalistpriset för, jag får något telefonsamtal några år efteråt att polisen som ni pekade ut, han har tagit sitt liv. Och då tänkte man ett antal minuter, herre jävlar, ska man då be om ursäkt, har vi gjort? Ska vi inte vara stolta över detta? Vi får stora journalistpriset, han tar sig det. Han hade inte, det var, jag fick klart för mig efter en halvtimme att han inte hade tagit det. Men tänk om han aldrig tagit livet. Och det är ju just det där, det var ju en cover-up-grej som vi avslöjade. De stampade ihjäl Osmo Vallo i Karlstad 96 eller vad det var, 95-96. Och tänk om jag gör det med den makten. Polisen har makt, jag har makt. Om jag med min kamera gör samma sak, liksom att jag har ihjäl människor. Och jag har naturligtvis gjort människor illa, självklart. Och jag använder ju den här tekniken att kanske inte säga allt vad jag vet. Till exempel när vi gör om köttfusk inom ICA-koncernen. Först blåser de ju upp sig, och det är då jag sen med dålig inspelning kan visa hur de fuskar med köttet och sånt där. Och till slut får en av ICA-maxihandlarna i Stockholm en Ferrari mindre, så kanske du har köpt, kunnat sälja köttet ärligt och sånt där. Eller
Ta till exempel när vi gör mutskandalen i Göteborg, som är jävligt viktigt avslöjande, när jag åker till en inte säkert hög tjänsteman, men han hade en jävla massa pengar. Det är det som är grejen. Det är inte ens egna pengar, utan det är offentliga medel. Så därför kunde man liksom gynna en byggherre i Göteborg som heter Albeck och få ett garage för en kvarts miljon till sin sommarstuga, en lägenhet i Linnéstan, bilen, alltså hur mycket som helst. Det berättar jag inte när jag närmar mig honom, bara knackar på och vi spelar in med dålkamera och han nekar till det. Och jag frågar, har du varit på Albecks hus i Frankrike och sånt där, i Saint-Tropez och ja, det är, nej, det är så här. Och, men Sune, om du tittar på den bilden där som jag hade fått av, han var ju skild, så jag fått av hans fru, försmådda fru. Det är jävligt bra tipsare, men man ska inte lita på dem kan man säga. Men det gjorde vi inte heller, utan vi granskade henne också. Vi granskade hennes uppgifter så att säga. Och då ser man honom stå i badbyxorna i poolen där liksom. Du vet, alltså fallet är ju, det är en avklädning som är, den är rå och den är våldsam, men den, det är klart att det är fruktansvärt att vara med. Eller när har du förändrat din syn på det sättet att jobba då? För att du beskriver ju ett par exempel. Nej, men jag, du har gjort, ibland, har det liksom blivit en förändring? Att ser du på det annorlunda nu? Jag kommer ihåg, det var folk när vi, Lasse och jag jobbade, det var någon som ringde och hotade att ta livet av sig. Det var ett viktigt avslöjande och vi gjorde inte det. Så att jag har ju inte gått omkring som en jävla robot, iskall jäkel. Det har jag inte gjort, men det är klart att det har förstärkt. Nu när jag gjorde den serien då för 2 år sedan eller vad det är, så ringde jag upp en person. Det var också ett viktigt avslöjande. Det var en somalisk kille som kom fram till mig och han hade för tredje eller fjärde gången tagits till arbetsplatsintroduktion för att lära sig att städa toaletterna på en restaurang där arbetsförmedlaren hade fått äta och dricka gratis varje helg med sin familj. Det är ju en jävla grej alltså, och den här somalien och liksom. Han köpte ju så småningom en flygbiljett på Ryanair för 178 spänn och fick jobb direkt i London, visserligen till lägre lön. Men här har vi ju stängt ut det. Det är också en viktig del av tryggheten som man byggde upp inom fackföreningsrörelsen här, gör att det har varit svårt för många som har kommit från andra länder in till arbetsmarknaden. Jag ringer upp en person nu då, detta är väl då den serien, just det, det är 2-3 år sedan då. Och då har det förflutit, vi fick guldspar, det ena sådana här grävseminarium, heter den första, Handels och jag. Och så ringer jag upp honom och säger, ja hej, ursäkta mig, jag heter Janne Josefsson på Sveriges Television. Jag vet inte om du kommer ihåg mig. Om jag kommer ihåg dig, säger han, herregud, jag hatar dig. Vet du att du nästan tog livet av mig på grund av din framfart? Det är klart att, ja, vad fan, var det så? Och det är klart att man ska ta till sig det där. Och det finns grejer jag ångrar. Absolut, det finns grejer jag har publicerat som jag ångrar. Och det värsta är ju att det går. Kan du ge ett sånt exempel då? Ja, det var också en dålig inspelning. Det var en privatskola i Stockholm med en rektor som vi hade inspelat i det fördolda där han kallade vissa för negrer och de borde åka tillbaka till Tensta och rappa eller vad fan det är han säger. Sånt där. Och han nekar ju till det, va? Och så visar upp det. Men vi hade ändå inte tillräckligt med material för att säga att han, det reportage, hela det Uppdrag granskningen handlade om skillnader mellan hur privatskolor och offentliga skolor rekryterar elever. Och egentligen får de inte särskilja det och säga att vi tar bara in välbeställda eller välartade barn. Men, och det hade vi inga belägg för att han gjorde just där, men det var just att han hade sagt saker som han inte stod för. Och han insåg ju direkt att han fick sälja skolan, vilket han gjorde dagen efteråt och sådär, va. Men jag gick för hårt där, alltså jag ältade det. Och en värre grej var, jag har gjort en hel del om gangstermiljö både här och utomlands. Jag är aldrig rädd i de sammanhangen och sådär. Bland annat... Men mitt andra äktenskap sa jag, nu kommer jag aldrig göra någonting som är farligt mer eller liksom jobbigt inte allt, men jag gick inte att leva upp till det, och det är ju ett eget val jag gör naturligtvis, men vad var inne på där, vad fan var inne på?
Jo, jag sa att du skulle ge ett exempel på så, när... Ja, nu är jag med. Nu är jag med. Och nu är du på det andra. Ja, nej, jag ska ge ett exempel till som var ännu värre. Och det var när vi skulle göra om Dan och Akar, som jag träffade tidigt. Vi gjorde program med honom i Striptease på... han satt inne. Det var, skapade han någonting som heter Original Gangsters i Göteborg. Ett vedervärdigt gäng, alltså, så han rekryterade killar som var helt galna och mördade och allt möjligt, och så gjorde han en grej, sen stack han till Turkiet, jag tror han är kvar där också. Lina McBull åkte dit, vi hade ett reportage, jag åker med en bild av Dan Akar till Bergsjöskolan och frågar ungdomar, känner ni igen den här? Och alla känner, eller väldigt många kände igen honom och gillade honom. Han är biffkriminell. Han är liksom en hjälte. Och ja, men jag säger, han är ju inte ordförande från frimärksklubben, utan det är ju en gangstergäng. Ja, men man får vara medlem. Det här fick nästan 1 miljon tittare på YouTube. Jag frågade han som säger det här, hans både mamma och pappa. Men efteråt så råkade de illa ut, de blev trackade. Inte så som jag fick uppgifter om att de låg på Sahlgrenska, bägge två, de här killarna, och blev nedslagna. Så var det inte. Men det var sådana rykten. Men däremot så, mamman och pappan kunde ju inte riktigt bedöma hur allvarligt det här skulle bli. Vad vi sände i SVT, det brydde de sig inte, för det tittade de inte på. Det visste de inte vad det var, ens SVT. Men YouTube. Vi fick bort det ett tag, sen kom det tillbaka och fick nästan 1 miljon tittare. Och sen, nu är det fick chefen bort det igen, men det kommer tillbaka. Jag trodde jag kunde koderna i förorten, eftersom jag kommer själv från förorten, men inte, det kunde jag inte liksom, bara för att jag fattade inte vidden av hur allvarligt det var. Jag förstod inte att det var slagsmål mellan fientligheter mellan två olika gäng här, va? Och att prata om väl om Original Gangsters, då får de andra emot sig och sånt där. Det ångrar jag. Du, många av de här journalistiska granskningarna som görs och som är viktiga skulle ju aldrig komma till stånd utan tips. Nej. Från allmänheten. Mm. Om man sitter, vi har folk här i publiken idag, ja. Vi har folk som lyssnar och tittar via nätet. Vad ska man göra om man vill höra av sig till en journalist? Vad ska man liksom tänka på? Ja, vi måste ju tänka på att man har förtroende för journalisten, att det är seriös journalist som inte säger att... alltså folk som jobbar till exempel inom kommuner och sånt, de har också rätt att förmedla. Det kallas ju bara, det vet du, meddelarskydd och meddelarfrihet. Ja. Det accepteras ju inte alltid i verkligheten, men man har den. Vi gjorde ju en inspelning i mutskandalen. Ja, men vad ska man tänka på om man vill tipsa? Nej, men alltså, först och främst måste man vända sig till en journalist som man har förtroende för, som man känner att den här journalisten inte vidarebefordrar den här informationen, så att de kan leda den till mig. Om man nu är väldigt noga med, man kanske förlorar jobbet, man kanske får sparken, man kanske inte vågar det. Man vänder sig till en journalist man har förtroende, och så säger man att man vill ha meddelarskydd, källskydd, och då är vi skyldiga. Det är en lagbrott om vi inte accepterar källskydd. Och så berättar man detta då, och den rättigheten har alla. Men glöm inte att säga, jag har rätt till källskydd. Accepterar du det? Säger journalisten ja till det? Spela in honom eller henne, och skulle han eller hon avslöja dig trots det, så blir det rättegång och då åker han dit. Jag bläddrar just förbi någon lapp här där det står frågor i mån av tid, men det kan vi hoppa över, för nu är det dags att släppa in lite läsarfrågor. Ja, jag hade några redan på förhand. Men det får vara väldigt snälla frågor, inga... Ja, men de är nog ännu snällare än jag. Ja. Vem känner du att du har krigat emot under alla år? Ja, det är en bra fråga. Jag vet inte om jag har krigat. Alltså det värsta är väl... hyckleriet, tror jag det är. Alltså det är, alltså, om jag ska vara riktigt ärlig och personlig, jag skriver i DN idag om, alltså, hur är det möjligt?
hur är det möjligt att i 30 år socialdemokratin har ökat samhällsklyftorna i 30 år och ändå står och sjunger om jämlikhet och sånt här och går första majtåg? Jag förstår det inte. Tror man på det? Så det är därför jag skriver att det är en av de ärligaste... Du har inte krigat mot social. Nej, men alltså hyckleriet. För jag träffade Kjell-Olof Feldt. Man kan tycka väldigt olika om Kjell-Olof Feldt. Men han sa ju till mig vid något tillfälle där jag gjorde uppföljningar och reportage. Bland annat här nere från Tranemo textil och sånt där. Som, där de sparkade en tjej när jag gjorde uppföljning och såna grejer. Men... när jag säger till honom, men hur, liksom, och då säger han, vi visste ju redan under 80-talet att vi för att få hjulen att rulla, och det kan ju vara legitimt, att ner med lönerna relativt och upp med för kapitalägarna, upp med betalningen till kapitalägarna, att de ska tjäna mera pengar. Men, och jag säger, men hur gick det ihop med rättvisan och jämlikheten? Då log han så där, och det tycker jag var en bekräftelse. Och det tycker jag var hedligt av honom att göra det. Bara för att det kan finnas sådana skäl. Men säg då, men när man i 30 år kan belägga att klyftorna har ökat. Jag förstår inte hur man kan liksom köra på precis som vanligt. Och nu, om man tar migrationsfrågorna, det är ju liksom Morgan Johansson, Ylva Johansson och allihopa, de pratar ju ungefär som Jim Åkesson gjorde för 5-6 år sedan bara, men då var det ju rasism. Det för mig, det håller inte. Det tycker jag är viktigt att avslöja. Det triggar mig just det här. Stå för det. Det kan ju vara åsikter som man står för fascisterna hycklar ju inte. Jag gillar ju inte dem, men de är tydliga. Men det här liksom att låtsas någonting, det är jag som journalist mer avslöja. Jag gjorde till exempel om våld inom politiken för en 5-6 år sedan i Uppdrag granskning 2 program. Det ena om nazisterna, jag gjorde ett program om det, Nordiska motståndsrörelsen. Och de var ju, fanns det inte att leka med, och till slut ville de ju ställa upp till och med på att jag skulle få intervjua dem. Men det skulle intervjun göras, det var jävligt raffinerat tycker jag. Till slut säger de, men den ska göras i din lägenhet i Göteborg. Och den är liksom i skyddad adress. Ja, hallå liksom. Men det var begåvat, raffinerat, så det kunde jag inte säga ja till. Men när jag skulle göra om vänster, våld inom vänster, extrema vänstern, då blir det liksom... ja, men där, de vill ju något bra. Alltså, och ingen var intresserad av att man, till exempel i Alingsås nästan, de kliver in och kastar in brandfacklor i en lägenhet där det ligger en mormor, ett litet barn, bara för att man tyckte man hade rätt, det var revolutionära fronten, och man tyckte att killen som satt i stora rum och tittade på tv var högerextrem, eller man slår sönder lägenheter och slår med yxor och grejer och sånt där. Men det är inga, och de hade nästan sparkat nästan ihjäl en slovakisk gästarbetare i Stockholm. Och även om, nu var inte han nazist, men de trodde det, även om han skulle vara, ska vi tycka att det är bra? Va? Det triggar igång mig, och framförallt det andra på, och då blev jag kallad nazist på Sveriges Radio, någon programledare där. Och jag har ju blivit kallad nazist och kommunist och fan vet allt. Ja, det är väl en journalists lott i livet att få många olika, ja, stämplar men, på sig. Men förstår du, liksom, det var ju till och med så när vi gjorde Vänsterpartiets mörka historia, 2 program. Men nu kommer det att säga det. Då var det någon på relationen som sa, Janne, varför gör du program av vårat parti? Våra? Har vi ett parti? Jag har aldrig röstat hela mitt liv, annat än blankt till exempel. Ja, nu är inte den här, ja. Här och kan försvara sig, nej. Som man brukar säga på ja, SVT. Precis. Så är det. Men... nu kommer nästa publikfråga här. Mm. Hur lång tid tar det att anses som bofast på Åstol? Ja, det vet jag inte. Jag är inte skriven där. För jag bor inte där hela året. Jag bor ju där mer och mer, kan man säga. Men jag är ju skriven i Göteborg. Och jag har heller ingen, det behöver jag inte säga, men liksom jag är inte, det är ju som en gated community, det är en ö, jag är inte rädd, jag har kommit fram folk där och anklagat mig både för det ena och det andra med knutnävarna nästan så här, och jag har sagt, men det är ju inte Uppdrag granskning, det är ju Kalla fakta, det spelar ingen roll, det är du din jävel, säger de ändå liksom. Ja, men där är jag alldeles skraj, alltså jag måste kunna röra mig någonstans, det är tillräckligt med jobbigt i Göteborg.
Sen är det en fråga som lyder så här. Vilken egenskap är viktigast att ha som journalist? Notera att frågan är ställd. Vilken, inte vilken? Av alla egenskaper. Det är ju bra om man kan sortera information och sånt här. Det är väl att man är ärlig, att se sig själv i ögonen. Eller se sig själv i spegeln och se dem man granskar i ögonen efteråt. Det är väl en jävla bra egenskap om man kan leva upp till det. Vilka historier önskar du att du kunde ha fått fram men utan att lyckas? Jag tänkte, jag fick den frågan idag. Jag vet inte vem som ställde det, men jag lade rätt mycket jobb om med kungen och tjejerna, kan jag säga. Och vi hade ju folk i USA och såna här saker. Alltså, men det som det kom en bok om, ja, senare. Och jag tillhör ju de som, det var ju många, du vet, han höll ju en presskonferens där ute i Halle Hunneberg eller vad det var, va? Och det var ju många som tyckte att han gjorde bort sig. Han var ju skitbra där, nu vänder vi blad. Han gjorde ju journalisterna till små skolbarn och var ju ingen ställde några frågor eller någonting. Nu vänder vi blad och nu hejsan och liksom och sånt där. Och den boken som skrevs om honom, jag samarbetade med dem till att börja med, men vi fick inte tag i de riktiga källorna själva och då kunde vi inte göra det. Det skulle vara en önskedröm att få gå till botten med det. Jag gillar ju kungen, men jag är inte monarkist. Jag gillar och gillar. Okej. Jag har faktiskt aldrig intervjuat honom. Jag har aldrig intervjuat honom. Korruption inom poliskåren, det har jag försökt några gånger. Det finns. Och av olika skäl tror jag faktiskt att det är mer vanligt idag. Men det kan vi återkomma till. Det har jag inte gjort. Jag skulle ha lagt ner väldigt mycket jobb på historien om obducenten och läkaren. Alltså Katrin da Costa. Det är ett av de värsta övergreppen, inte minst i media. Jag har inte träffat Term, alltså obducenten, men jag har träffat den andra. Och jag har lagt ner väldigt mycket jobb, men det krävs någonting riktigt bra för att komma någon vart. Men den skulle jag vilja ha varit med och avslöjat, för det är en jävla skandal. Alltså, de blir av med läkarlegitimationerna och det finns ju ingenting som tyder på, som jag säger, att de är skyldiga till det. De friades ju, men efter att de friades så står det tillägg att de har förmodligen ändå liksom styckat henne. Det är ju fan klokt. Helt otroligt. Du, vilket singular, vilket reportage är du mest stolt över? Vilket reportage? Inom tv eller radio? Eller så. I ditt yrkesliv, det är ju bara 45 år att välja på. Kanske Osmo Vallo, kanske fallet Louise i Vetlanda, tror jag. Sen har jag, tyvärr då, börjar klockan närma sig, ja, 19, och det, du vet ju hur det är att ha en sändningstid och sådär, man måste försöka hålla sig. En fråga som jag själv kom på alldeles nyss, vad har du för tips till en journalist som har en alldeles för pratig intervjuperson framför sig? Hur gör man för att avbryta på ett fint sätt? Hur man gör för att avbryta på ett fint sätt, det är väl det du är inne på nu då själv, och det gör du riktigt bra, kan jag säga. Nej, men alltså, alla ska ju inte vara som jag är. Det krävs, det är för mycket likriktning. Jag har ju haft som motto nästan att ställa mig, om alla journalister står här bara för att det lyser så bra här så jag ser vi bättre, så vill jag gå dit och vara någon annanstans, va? Och ställa frågor och där man inte gör det liksom. Och när jag har gjort det, om till exempel eftersom Hannes gjorde när vi gjorde en trafficking. Fast nu svarar du faktiskt inte på min fråga alls. Nej, inte alls för 0% tror jag du svarar på min fråga. Hur gör man för att avbryta på ett snyggt sätt när någon tjatar? Man säger så här, vad roligt detta var och vad bra du har svarat och tack för att du kom. Jag ska ta och hämta en liten grej här. Ja. Som är till dig från Borås stad. Du tog orden ur munnen från mig. Tack för att du kom. Okej. Det har varit underhållande förhoppningsvis för allihopa. Jag ser ingen här nu, men tack så hemskt mycket. Tack. Janne Josefsson.
Tack så mycket. Tack. Underbart. Ja, men det var roligt.